Uppenbarelseboken så talar om odjuret. Mostly in chapter 13 Mest i kapitel 13 and chapter 17. och i 17. But they're long passages, so we won't read through the whole thing right now. Men det är långa avsnitt och vi kommer inte läsa igenom alltihopa just nu. So we'll just use our memory together. Så vi ska bara använda vår minne. There's this character, the beast, Det är den här karaktären, odjuret. and you cannot buy or sell without taking his mark. Du kan inte köpa eller sälja utan att ha hans märke On your right hand or on your forehead. på din högra hand eller på din panna. And it talks about the image of the beast, Och det talar också om att bilden av odjuret, that you had to worship the image of the beast. att du måste tillbe bilden av odjuret. And an image is an idol. Och den här bilden är en avgud. Has anybody here been to Ephesus? Är det någon av er här som har varit i Efesus? Yeah? 1, 2, 2, 3? 3. Wonderful. Underbart. How many have been to the Colosseum in Rome? Hur många av er har varit i Colosseum i Rom? It's a little easier to get to. Det är lite lättare att komma dit. At the Colosseum in Rome, I Colosseum i Rom you have an arch just outside of the Colosseum. så har det liksom en sån här båge just utanför Colosseum. There's actually a couple different arches. Det finns några olika bågar. One is called the Arch of Titus, En kallas Titus båge, triumfbåge. and it was set up in celebration of the destruction of Jerusalem. Och den satte man upp för att man skulle fira att man hade förstört Jerusalem. And when you look at the inside of the arch, Och när du tittar inne i bågen you can see in the engravings så kan du se vad det står skrivet. that the soldiers are carrying the menorah. Att du ser i bilden där att soldaterna bär menoran, eller The seven Ja, just stick det. candelabra. den här kandelabern, den här sjuarmade ljusstaken. And they're carrying this inside the Arch of Titus. I den här triumfbågen som Titus har byggt. There's another arch that's closer to the Colosseum, Och det finns en annan triumfbåge närmare Colosseum. and it's called the Arch of Tiberius. Och det är Tiberius triumfbåge. But historically, there was another item that is no longer there. Men historiskt sett så fanns det ett föremål ytterligare som inte längre finns där. It was called the Colossus of Nero. Neros koloss. And it was taller than the Statue of Liberty. Den var högre än Frihetsgudinnan. It stood taller than the Colosseum. Den var högre än Colosseum. And it was just outside the Colosseum. Och den var alldeles utanför Colosseum. So there's this enormous statue of Nero. Den här enorma statyn av Nero. And about 27 AD, Ungefär or 27 BC, 27 före Kristus. when Augustus Caesar was reigning, När Caesar Augustus regerade. he started the imperial cult where they worshiped the emperors. Då startade han den här kulten att de skulle tillbe kejsaren. Nero reigned from 54 AD Nero, han regerade från 54 efter Kristus until 68 AD. ända fram till 68 efter Kristus. So at that point they had been worshiping emperors for many years. Så vid den punkten så hade de tillbett kejsaren under många år. Nero was an extremely evil man. Nero var en extremt ond man. He became the Caesar at 17 years old. Han blev Caesar när han var 17 år gammal. And he committed suicide at 31 years old. Och han
tog självmord när han var 31 år gammal. He had his mother assassinated, Han mördade sin mamma. Han fick sin mamma mördad. actually poisoned, Förgiftad. and he kicked his pregnant wife to death. Och han sparkade sin gravida hustru till döds. He would take the Christians Han tog de kristna and he would put them onto a stake in his garden, och han satte dem som liksom kanderade på dem i sin trädgård. covered in tar, De var omgjord, eller med tjära hade han doppat dem i. and light them on fire Och så tände han eld på dem as a torch while he ate his dinner. som en slags fackla medan han åt sin kväll. He was known in the ancient world as a tyrant or a beast. Han var känd i den världen som en tyrann eller ett odjur. This is how he's referred to as through the ancient historians. Det är det man refererar till i de här gamla historikerna. We're talking about an extreme evil. Vi talar om extrem ondska. Not only was there a giant colossus in Rome, Det var inte bara en sån här jättestor koloss i Rom, but he set up colossus in other cities. men han satte upp såna här kolosser i andra städer. There was a point where Ephesus had a colossus as well. Det var en punkt då där Efesos också hade en koloss. And for those who've been to Ephesus, Och ni som har varit i Efesos, there's an open grassy area så finns det ett öppet gräsområde that was the place of the public market, som var platsen för den allmänna marknaden, which was called the agora. som kallas agoran. And before you could go into the public market, Och innan du kunde gå in på den här marknaden you would come to the foot of the statue of Nero, så kom du till foten på den här statyn av Nero. and there was an altar of incense. Och där var ett altare med rökelse. And you had to take some coins Och du måste ta lite några mynt and give it to the priests of the Nero cult. och ge det till prästen som skötte den här Nero-kulten In honor of Nero, för att hedra Nero or in honor of the image of Nero. eller hedra bilden av Nero. And once you had paid, Och när du hade betalt they would take some ash from the altar of incense. så tog de lite aska från det här altaret, rökelsealtaret. They would rub it on your hand, Så skrubbar de in det på din hand. or they'd rub it on your forehead. Eller så skrubbar de det in på din panna. And then you were allowed to come into the public market, Och sen fick du alltså komma in på den här öppna marknaden. where you could buy or sell or trade. Där kunde du köpa eller sälja eller göra handel. But if you would not take the mark Men om du inte tog märket of the image of Nero, vid bilden av Nero, then you couldn't buy or sell or trade. då kunde du inte köpa, sälja eller idka handel. A lot of us think that we've been waiting for some technology. En del av oss tror att vi har väntat på någon form av teknologi här. It even says in Revelation 13 Det står till och med i Uppenbarelseboken 13 that those with understanding should calculate this number, att de som har förståelse skulle räkna på de här siffrorna, that this number is the name of a man. att det här numret eller siffrorna är namnet på en man. Now, if you're reading this in the first century, Om du då läser det här i första århundradet, you're reading it in Greek. läser du på grekiska, But if you're an early Christian, eller om du är tidig kristen, you know how to use the numbers with the Hebrew language. så vet du hur man använder
siffrorna i det hebreiska språket. Not sure. Oh, it's over here. Thank you. And the numbers are not 666. Siffrorna är inte alltså 666. It's actually 600, 600 är det. 60, 60 and 6. och 6. And when you take those three numbers in Hebrew, När du tar de här 3 siffrorna på hebreiska you get this name, så får du ett namn. Niron Kaiser, Det är någon kejsare, or Caesar Nero. Caesar Nero. So if you're an early believer carrying around any copy of this letter from John, Och om du alltså är en tidigt troende och så har du med dig en kopia av det här brevet från Johannes, it's a lot safer to write his name in a code. så är det mycket säkrare om du skriver hans namn som en kod That Jewish believers would understand. som judiska troende skulle förstå. Some of your translations En del av era översättningar will say in the margin notes säger i marginalnoterna that some of the manuscripts say 616. att en del av manuskripten säger 616. Which is actually helpful Det hjälper. because there was an alternative spelling for Nero's name. Det fanns en alternativ stavning för Neros namn. So both show up in some of the ancient manuscripts. Så båda de här finns i de gamla manuskripten. It also talks about how the power was given to the beast, or power was given to the image to speak. Det står också att kraft gavs till bilden att tala. I saw a documentary from the History Channel a few years ago. Jag såg på en dokumentär på historiekanalen några år sedan. I found it actually on YouTube, so I know it's out there. Jag hittade på YouTube så jag vet att det finns att tillgå. And they showed how in the ancient Roman world, De visar hur att i den gamla romerska världen they would create these giant statues, så tillverkade de här stora, enorma statyerna. and then they would place a room underground, Och då gjorde de ett rum under jorden där. and they would make a pipe that went all the way up to the mouth of the statue. Och då gjorde de ett rör ända upp till munnen på statyn. So a priest could stand in the basement Så en präst skulle kunna stå där i källaren and speak through the pipe och tala genom det här röret. and make it look like the statue was talking. Och få det att se ut som om statyn talade. Revelation chapter 17, Ja. Kapitel 17 i Moseboken, verse 10. vers 10. It says that there are 7 kings, 5 who have fallen, 1 who is, the other has not yet come, but when he does come, he must remain for only a little while. 17 verse 10. Då 17 och 10 kom här. 5 har fallit, en finns nu och en har inte kommit än. Och när han kommer ska han stanna bara en kort tid. So there's 7 kings. Det finns 5 kungar. 5 that 7 have kungar. come, 5 som har kommit. 1 that now is, En som är. and there will be 1 more for a short time. En kort tid. Before Nero, Innan Nero there were 5 Caesars. så fanns det 5
Caesar. Starting with Augustus. Det börjar med Augustus. Nero was the sixth in the line of Caesars. Nero var den sjätte av de här Caesar som fanns. And after Nero, there was one named Galba, Och efter Nero var det en som hette Galba. and he was only a Caesar for 6 months. Och han var bara Caesar i 6 månader. So when you're reading this in the first century, Så när du läser det här i första århundradet, and this verse says, one is, när det står så här, versen här, att en är, there's been 5 before, det har varit 5 innan, and one now is, en som är nu, well, that's the present tense. That's Nero. det är presens, det är Nero. And then the next one Och has not come yet, har det kommit ännu, but when he does come, men den här kommer, he'll only remain for a little while. ska han bara stanna en kort tid. The beast itself, Odjuret själv, whether it's the image of the beast antingen det är bilden av odjuret, or the person of Nero, eller Nero som person, in some places it's the Roman Empire. och på några platser så är det romerska imperiet. But these are all built on the same concept Men allt bygger på samma koncept, of the first century Roman Empire and its Caesar. om den första romerska riket och deras Caesar. In fact, there was not an alternative understanding for the first 700 years of Christianity. Det är faktiskt så att det fanns inte ett alternativ förståelse av detta under de 700 första åren i kristendomen. If you go through the first 700 years of church history, Om du går igenom de första 700 åren i kyrkohistorien, there was no question that everybody believed Nero and the Roman Empire was the beast. så fanns det ingen tvekan om att alla trodde att Nero och romarriket var odjuret. Not one other suggestion. Ingen annan tanke på något. Now we turn everybody into the beast. Nu så vänder vi alla till att bli odjuret. Whoever the new pope or president Om det is. är vem nu den nya påven är eller presidenten är. Lots of people get labeled. En massa människor får den här etiketten. But there was agreement for 700 years on this. Men det fanns en överenskommelse kring det här, en enighet kring det här för 700 år. But the further we get from understanding history, Men ju längre bort vi kommer ifrån att förstå historien, we start to miss some important pieces. så börjar vi missa några viktiga bitar. So that's the beast. Så det här är odjuret. Well, we're going to cover one more before we have our lunch break. Vi kommer att ta itu med en till innan vi har vårt lunchtid här. And this character is in 2 Thessalonians chapter 2. Detta är i andra Thessalonikerbrevet kapitel 2. I'll read it. I'll read chapter 2, verse 1 through 4 in English, and then I'll let you read it. Concerning the coming of our Lord Jesus Christ and our being gathered together to him, we ask you, brothers and sisters, not to become easily unsettled or alarmed by the teaching allegedly from us, whether by a prophecy or by word of mouth or by letter, asserting that the day of the Lord is already come. Don't let anyone deceive you in any way, for that day will not come until the rebellion occurs and the man of lawlessness is revealed, the man doomed to destruction. He will oppose and will exalt himself over everything that is called God or is worshipped, so that he sets himself up in God's temple, proclaiming himself to be God. Don't you remember that when I was with you, I used to tell you these things? And now you know what is holding him back, so that he may be revealed at the proper time. For the secret power of lawlessness is already at work.
But the one who now holds it back will continue to do so till he is taken out of the way. Then the lawless one will be revealed, whom the Lord Jesus will overthrow with the breath of his mouth and destroy by the splendor of his coming. The coming of the lawless one will be in accordance with how Satan works. He will use all sorts of displays of power through signs and wonders that serve the lie, and all the ways that wickedness deceives those who are perishing. They perish because they refuse to love the truth and so be saved. For this reason, God sends them a powerful delusion so that they will believe the lie, and so that all will be condemned who have not believed the truth but have delighted in wickedness. Andra Thessalonikerbrevet 2, vers 1-11. När det gäller vår Herre Jesu Kristi ankomst, då ska vi samlas hos honom, ber er bröder att inte tappa fattningen och bli uppskrämda. Om man hänvisar till anden eller till något som vi har sagt eller skrivit och säger att Herrens dag är nära, är här. Låt inte lura er på något vis. Det först måste avfallet ske och laglöshetens människa uppenbaras, undergångens son, motståndaren, han som förhäver sig över allt som kallas Gud och heligt och sätter sig i Guds tempel och utger sig för att vara Gud. Minns ni inte att jag sa detta redan när jag var hos er? Och ni vet vad det är som nu hindrar honom så att han inte kan träda fram förrän hans stund är inne. Laglösheten är redan verksam som en hemlighet. Det som återstår är att han som har ännu hindrar röjs ur vägen. Då ska den laglöse uppenbaras, han som Herren Jesus Kristus ska dräpa med andedräkten ur sin mun och förinta med glansen vid sin ankomst. Den laglöses ankomst är ett verk av Satan, sker med stor makt, falska tecken och under och med orättfärdighetens alla konster som bedrar dem som går i fördärvet. De har ju inte velat ta emot den kärlek till sanningen som kunde ha räddat dem. Därför låter Gud villfarelsen få makt över dem så att de tror på lögnen och blir dömda. Alla dessa som inte tror på sanningen utan har valt orättfärdighet. Okay, if you remember where we started this morning, Om ni kommer ihåg vad vi började den här morgonen, we have 4 passages så har vi 4 avsnitt that are combined together into a cartoon end-time ruler. som kombineras till en serietecknad ändens tids regent. And we have taken apart 3 of these. Och vi har tagit isär 3 av dessa. We have the Antichrist, which is the Gnostic teachers. Vi har Antikrist som är de gnostiska lärarna. We have the beast, which is Nero or the Roman Empire. Och vi har odjuret som är Nero eller romerska riket. We have Daniel 9, Vi har Daniel 9 which is Jesus. som är Jesus. And then we have this man of lawlessness. Och sen har vi den här laglöshetens människa. Now I'm going to show you some history, Jag ska visa er lite historia. and I'll tell you where this is coming from. Och jag ska berätta för er var det kommer ifrån. There was a Jewish scholar in the first century. Det var en judisk lärare under första århundradet. And he had been captured by the Roman army. Han hade blivit fångad av romerska armén. And he was forced to record the destruction of Jerusalem. Och han blev tvingad att skriva ner eller nedteckna Jerusalems förstörelse. His name is Josephus. Han heter Josefus. And he wrote the history of the destruction of Jerusalem. Och han skrev ner Jerusalems förstörelse. And in his book, he tells us how the destruction happened. Och i sin bok berättar han hur den här förstörelsen And what, hur den hände. what led to the destruction of Jerusalem Vad som ledde till Jerusalems förstörelse was called the rebellion of the Jews. kallades judarnas uppror.
And they kept rising up against the Roman Empire again and again. För de reste sig gång på gång mot det romerska imperiet. Actually, the first time that Rome came to attack Jerusalem, Det var faktiskt så att första gången Rom kom och attackerade Jerusalem, there was a general leading the Roman armies. så var det en general som ledde de romerska arméerna. And he came and he attacked the wall of Jerusalem. Och han kom och han attackerade Jerusalems mur. And he was pushed back. Och han blev knuffad tillbaka. And when he got pushed back, Och när han blev tillbaka knuffad, that's when all the Christians remembered Matthew 24. det var då de här kristna kom ihåg Matteus 24. And they said, this is our moment to escape. Och då sa de så här, det här är vårt ögonblick då vi ska fly härifrån. So while the Jewish people were getting more and more arrogant, Så när de här judarna blev mer och mer arroganta, and saying, God has blessed our rebellion, så säger de sig, Gud har välsignat vårt uppror and we cannot be defeated, och vi kan inte bli nedslagna här. all the Christians got up and left the city. Då stod alla kristna upp och lämnade staden. Then the emperor's son, named Titus, Men då kejsarens son, som heter Titus, took command of the army han blev ledare för armén. and came back and surrounded Jerusalem. Han kom tillbaka och han omgärdade hela Jerusalem. But they didn't immediately attack. Men de attackerade inte omedelbart. They actually waited 4 months. De väntade faktiskt 4 månader. And they're waiting for Jerusalem to run out of supplies. De väntade på att Jerusalem skulle bli av med sina förråd. Under normal circumstances, Under normala omständigheter, Jerusalem had literally years of food stocked up. under normala omständigheter hade Jerusalem faktiskt åratal av tillgångar på mat. It's how they had defeated many armies before. Det var så de hade besegrat många arméer tidigare. Because they can sit inside the wall and just wait. De kan bara sitta där och vänta vid muren. And the army outside the wall will run out of supplies. Och armén utanför kommer bara inte ha några tillgångar. So under normal circumstances, Så under normala situationer Jerusalem would have won. så hade Jerusalem vunnit. But something went very badly here. Men någonting blev verkligen fel här. There was a man that Josephus tells us about Det fanns en man som Josefus talar om, named John Levi, som hette John Levi. also known as the man of lawlessness. Han kallas också laglöshetens man. He hired 20,000 mercenaries Han hyrde in 20 000 legosoldater and he brought them into Jerusalem och han tog med sig dem in i Jerusalem. and he took over the whole temple complex. Och han tog över hela tempelområdet. So he has his small army of 20,000 men. Så han har sin lilla armé på 20 000 man. He's taken over the temple Han tar över templet and he sets a throne inside the temple och han sätter upp en tron inne i templet. where he sits down Där han sätter sig ner and declares himself to be God. och förklarar sig själv vara Gud. And he claims that he can perform signs and wonders. Och han säger att han kan göra under och tecken. And he says, you must prove that you have faith in me. Och ni måste bevisa att ni tror på mig. If you have faith in me, Om ni tror på mig you will burn the storehouses of food, så kommer ni att elda upp alla förråd med mat. and I will deliver us from the Romans. Så ska jag göra oss fria från romarna. And God says that they had a powerful delusion and they believed the lie. Och det står här att de hade en stor villfarelse och att de trodde på lögnen.
And we have this other character in this passage, Vi har en andra karaktär här i det här avsnittet. the restrainer, Den som håller tillbaka. the one who's holding back the Den, power of lawlessness. den som håller tillbaka laglösheten, kraft. Another character that Josephus tells us about En annan person som Josefus talar om was the Jewish high priest in Jerusalem, var den judiska översteprästen. a man named Ananias, En man som heter Ananias. not the same one from the New Testament. Inte samma som i Nya testamentet. Seems like a popular name at the time. Det kanske var ett populärt namn vid den tiden. But this one was very good at negotiating with the Romans. Han var väldigt bra på att förhandla med romarna. Because over and over again, the Jewish people would revolt. För om och om igen så gjorde de uppror, judarna. And Rome would send an army. Och så skickade Rom en armé. And Ananias, this priest, would go and meet with the army. Och då gick Ananias, prästen, och mötte armén. And he was able to negotiate peace again and again. Och han hade möjligheten att förhandla fram fred om och om igen. He was able to hold back the destruction over and over again. Han var den som kunde hålla tillbaka förstörelsen om och om igen. So we have in verse 7, Så i vers 7. the secret power of lawlessness is already at work, but the one who now holds it back will continue to do so until he is taken out of the way. Laglösheten är redan verkställd som en hemlighet. Det som återstår är att han som hindrar röjs ur vägen. Instead of Ananias being able to negotiate in 70 AD, Istället för att Ananias skulle lyckas förhandla 70 efter Kristus, John Levi had Ananias brought in and stabbed to death. och då tog den här John Levi Ananias och sen så hade han ihjäl honom. So now he's taken out of the way. Så nu försvinner han ut ur vägen där. And now the man of lawlessness is fully operating. Så nu så har han fritt spelrum, laglöshetens man. So they burn the storehouses of food. Så de bränner alla förråd med mat. And Titus waits outside the wall for only 4 months. Och Titus väntar utanför murarna bara 4 månader. Once the food is gone, Och när maten är slut, then famine breaks out. då blir det ju svält. So now people are dying all over the city, starving to death. Så nu dör folk i hela staden. De svälter ihjäl. And so now you have all these dead bodies. Så nu har ni alla de här döda kropparna. So now disease rips through the city. Och nu kommer det sjukdomar över hela stan. So you have people starving to death. Du har människor som svälter. And you have basically a plague ripping through the city. Du har det som en pest som kommer över staden. And they haven't even had a fight yet. De har inte ens slått sig ännu. After 4 months, Och efter 4 månader Titus breaks the door down. så bryter Titus ner dörren. And the description from Josephus Och Josefus beskrivning, is, keeping in mind, every building had a flat top roof. då ska du bara komma ihåg då att alla byggnader hade liksom ett platt tak. And Josephus says Och Josefus säger that Titus had nowhere to put his foot on the ground att Titus hade ingen plats där han kunde ställa sin fot på marken. because bodies filled the streets, För att det var fullt med kroppar på gatorna. that every roof was a heap of bodies. Och varje tak var en hel hög med kroppar. That the people who were still wandering around Och att de människor som fortfarande gick runt där, were just grim skeletons. de var bara fruktansvärda skelett. There really wasn't a fight. Det var inget riktigt slag. The people that Rome did kill De människor som Rom dödade,
they would basically cut them in half De delade dem på mitten to see if they had swallowed gold coins or diamonds. för att se om de hade svalt guldpengar eller diamanter. Because some people, they would try to swallow the treasures they had För en del människor försökte liksom att svälja de skatter de hade. so that if they could escape, they would have some funds. Så att om de skulle lyckas rymma, då skulle de ha några medel med sig. You guys have heard this story in Matthew 25. Ni har hört berättelsen i Matteus 25, Matthew 24, excuse me, 24. where it talks about two men are in the field, Det står att 2 män är på ett åker. and one is taken and one is left. Att en tas och en lämnas kvar. And we've been told that this has something to do with this rapture thing. Och vi har fått höra att det har någonting att göra med uppryckande. But the way that the Roman armies would approach a city Men den sätt som romerska armén kom mot en stad, first they'd come to all the farms as they got close to the city. för så kom de ju till alla bondgårdarna där när de kom närmare staden. And let's say there's two farmers in the field. Och vi säger alltså att det är 2 bönder på fältet. They would cut one in half, Så delar de en på mitten and the other one would be left. och den andra lämnas kvar. One was taken, En togs, and one was left. en lämnas kvar. And the one who's left Och den som lämnas kvar would run to the nearby city skulle springa till staden and start to spread fear. och springa dit till staden för att sprida fruktan. So the left behind is a little different. Så det här lämnad kvar är lite annorlunda. So when Titus, they break the wall down, Så när Titus bryter ner muren and he sees this horrible sight, och när han ser den här fruktansvärda synen, Josephus records så skriver Josefus that Titus began to cry. att Titus började gråta. And he said, the hand of their God must be against them. Deras Guds hand måste vara emot dem. There was no war. Det var inget krig. It's actually called the burning of Jerusalem. Det kallas Jerusalems brand. Because when Titus went into the city with his armies, För att när Titus kom in i staden med sina arméer, and they were going toward the Temple Mount, så gick de mot Tempelberget. which is where some of the soldiers still were. Det var där en del soldater fortfarande var. There was a chaos that broke out, Så blev det ett kaos där and a fire started at the temple. och det blev en brand i templet. So now the temple is melting, Så nu smälter templet. because it was big stones covered in gold, För det var stora stenar som var täckta med guld. but it had big, beautiful curtains inside that had lit on fire. De hade underbara stora liksom, gardiner inuti som tände eld på. And so when the fire melted the gold, Och när då elden smälte guldet, Titus said to tear down the temple stone by stone, då så sa Titus, ta ner templet sten för sten. let not one stone be left on another, Låt inte en sten lämnas ovanpå en annan. so they could get all the gold that had melted. Så de kunde få tag på allt guldet som hade smält. So they dismantled the whole building. Så de liksom avklädde hela byggnaden. Even in Jerusalem now we have the Western Wailing Wall. Och även nu i Jerusalem så har vi västra klagomuren. But that was never a part of the temple. Men det var aldrig del av templet. It was a wall that went around the temple. Det var en mur som var runt templet. The temple itself is completely gone. Templet allt är totalt borta. So the man of lawlessness, Så laglöshetens man, John Levi, John Levi, caused the destruction of Jerusalem.
orsakade Jerusalems förstörelse. He killed the good negotiator. Han dödade den som var en god förhandlare. He burned up the storehouses of food. Han brände alla förråden med mat. And he pushed it all the way until Rome destroyed them. Och han tog det hela vägen till att Rom förstörde dem. These 4 passages are what get combined into the end time one world ruler. Det här är de 4 avsnitten i Bibeln som man kombinerar för att prata om en enda världshärskare. There's really nothing else that gives us the picture of an end time ruler. Det finns egentligen ingenting annat som skulle ge oss en bild av en världshärskare i ändens tid. We have Jesus, Vi har Jesus, we have Nero, vi har Nero, Gnosticism, gnosticismen and John Levi. och John Levi. And we've learned that we don't even have a 7-year period to look forward to. Och vi har lärt oss att vi har inte ens en 7-årsperiod att se fram emot. The 7 years has to do with Jesus as well. De 7 åren har att göra med Jesus också. And if there is something ahead of us that's negative, Om det är någonting framför oss som är negativt, we would have to look at maybe the 3.5 years så skulle vi behöva titta på kanske då de här 3,5 åren in the book of Revelation. i Uppenbarelseboken. But there's no 7 years in Revelation. Det finns inga 7 år i Uppenbarelseboken. We'll leave that alone for now. Vi lämnar det nu. We're going to take our lunch break, but I will tell you what we're going to do after. Vi ska ha vår lunchpaus nu, men jag ska berätta för er vad vi ska göra efteråt. So we'll do an early afternoon session Vi ska ha en tidig eftermiddagssession where I'll take you through Matthew 24, där jag tar er igenom Matteus 24. and we will look and understand every verse historically, Och vi ska titta på varje vers historiskt. and then we'll get a nice long break for the afternoon Och sen får vi ett långt paus för eftermiddagen. for nap time and dinner. Så ni kan sova lite och äta middag. And this evening I'll probably teach a little bit more, Och ikväll så undervisar jag antagligen lite mer. but we will also have questions and answers. Vi kommer också ha en frågestund. If you provide questions, I'll try to provide answers. Om ni kommer med frågor så ska jag försöka ge svar. And Aki will tell you more how we're going to do that. Och Aki kommer berätta mer hur vi kommer göra det. And I think I'm done for now. Jag tror